för slutetappen mot målet i Öregrund. Båtarna följer fortfarande lydigt masterbåten, några sekunder kvar till start. Mikael Frode, favoriten i den gula båten längst bort i bild, och värste konkurrenten Göran Ölund i den röda båten mitt i bild. Mikael Frode har lagt upp taktiken inför starten. Ja visst, det gör man ju alltid. Vi tänkte väl i vårat fall här då ta det ganska lugnt ut till Trälhavet då. Även om de andra vill åka lite fortare så tänkte vi ta det lite lugnt, för att det kommer vara väldigt skvalpigt, mycket åskådda båtar, och det är väldigt lätt hänt att man inte kan ha kontroll över alla vågor. Det är bättre att låta någon annan åka och ligga och bevaka, om det nu går att göra det. Vad är det som gör att det inte skulle gå? Ja, vi kanske inte hänger med. Man vet aldrig. Och där släpps båtarna iväg. Och det är Göran Ölund i den röda båten som är först. Med Frode i den gula strax efter. Och de två båtarna drar genast ifrån sina klasskonkurrenter och tar upp jakten på de tidigare startande klasserna. Mikael Frode i den gula båten har vunnit Roslagsloppet 7 gånger förut och har 3 raka segrar i de 3 senaste loppen. Han är naturligtvis favorit. Frode har byggt sin båt själv. Den är utrustad med 2 Mercury-motorer med sammanlagt 520 hästkrafter. Toppfarten ligger runt 70 knop, cirka 130 km i timmen. Men just nu är Frode alltså på andra plats, och det är Göran Ölund här i den röda båten som leder och som hela tiden ökar försprånget. Och nu får Mikael Frode och navigatören Pelle Mattsson ligga och jaga. Precis som de ville. Och nu får de tillfälle att praktisera sitt speciella sätt att kommunicera i båten. Ja, jag har den här. Kommunikationsradion. Den är jättebra. Den fungerar även när elektriska strömmen har pajat ur. Ja. Så den här använder jag och snackar mycket så här på axeln när han ska svänga styrbord då. Och sen så i hjälmen så här lite grann, han ska få komma in på den rätta kursen. Det är de två? Ja, som babord. Vi svänger på babord ibland. Ja. Ja. Men här hjälper varken god kommunikation eller Frodes förarskicklighet. Förbi andäktigt beundrande åskådarbåtar flyger Göran Ölund och hans navigatör Pelle Horn ifrån. Frode gör vad han kan, men avståndet ökar. Vid Möja är Ölund redan nästan 2 minuter före. Han tar sig förbi den ena båten efter den andra av de tidigare startande och är snart först i spåret. Och här avgörs loppet. Det är bara att njuta av Ölund och Horns framfart över vattnet, för de är ju faktiskt över vattnet med hela båten. Grund. Och in mot mål har Ölund sällskap med Frode. Det är bara det att Frode har en slinga kvar att köra. Och när de går i mål samtidigt så är det Ölund som styr mot kajen och segelkransen. Frode har ett varv kvar. Göran Ölund, Pelle Horn, segrare i Roslagsloppet. Jag hade en taktik att åka efter mycket Frode. Men svarade inte som jag hade tänkt mig, så jag åkte om man. Du åkte före istället? Ja, och på den vägen blev det, tyvärr. Och när ni hade omstarten då vid Väderkanal så var ni ganska säkra? Nej, var det... Får jag svara? Jag var orolig för lite klent batteri. Det drar väldigt mycket batteri, de här pumpar och allting vi har för att hålla igång motorn. Bränslepumpar och sådana, och elektronikboxar. Så det var lite... på gärskon. Du då? Ja, det är i och för sig. Göran har gjort ordning motor och båt och drev och allting. Så att, men man, det är ju Roslagsloppet. Ska jag skrota någon gång så är det ju då.
Segerekipagets snittfart var 72,40 knop. Det är nytt. Idag är det dags igen för Roslagsloppet. De snabba båtarnas eget Vasalopp över 137 mil. Start i Stockholm, mål i Öregrund. Stockholms ström kvart över 11 i förmiddags. Och det är bara sekunder kvar innan båtarna i de tyngsta och snabbaste klasserna ska ge sig av. Mest intresse kring det här loppet har förstås handlat om revanschmötet mellan Mikael Frode i den vita båten X4 och rivalen Göran Ölund som vann förra året strax bredvid i den röda båten. Vad tror de själva kommer att avgöra årets tävling? Ja, jag tror att det kommer avgöras på, om det är fint väder så kommer det nog avgöras att den som håller kommer först. Det kommer nog fallera. Många båtar kommer köra sönder om det är fint väder. Allting är så pass trimmat idag så att det kan bli vissa problem där. Jag tycker att Micke ser väldigt potent, hans ekipage. Han har nog grejer här redan. Han har vunnit depån i förväg. Är inte det där mycket snack? Nej, men du har ju sett hans ekipage. Det är potent. Det är det värsta sortens bitar. Jag har tagit lite jag hade i hyllan hemma. Och det blir Mikael Frode som sticker iväg snabbast i starten i sin helt nybyggda båt med V8 inombordsmotor på runt 700 hästkrafter. Och strax bakom Göran Ölund, också han med cirka 700 hästkrafter i baken. Det går ruskigt fort, uppemot 85 knop. Redan efter 5 minuter är Göran Ölund i kapp sin konkurrent. Och det ser nästan lite för enkelt ut när han passerar. Och det skulle visa sig att Mikael Frode blev sannspådd långt snabbare än han kunnat ana. Motorhaveri redan efter några ynka minuter. Det gäller som sagt att få saker och ting att hålla, inte bara åka fort. Men det dröjde en ganska lång stund innan Göran Ölund riktigt kunde fatta att ingen vit båt med Frode längre jagade bakom. Men när väl det stod klart för honom och navigatören Pelle Horn blev det här en ganska behaglig resa bland kobbar och skär upp mot Roslagen. Och redan vid tankningen och omstarten i Väderkanal var loppet över. Ingen kunde hota Göran Ölund fram till målet i Öregrund och en sammanlagd seger för andra året i rad. Så de gamla grejer han hittade på hyllorna i garaget, de var tydligen inte så dåliga i alla fall. Nej. När Bo Lindström vann det första loppet 1962 hade han en snitthastighet på 32 knop. Idag skulle det gå upp till 3 gånger så fort. 190 båtar kom till start i 17 olika klasser och våg efter våg av mullrande båtar gav sig ut på färden upp till Öregrund. Vädret idag var i det närmaste perfekt. Och direkt i starten sticker Bo Jansson och navigatören Bengt Nilsson iväg. De kör en smugglershotta drygt 9 meter lång och med en V8-motor på nästan 800 hästkrafter. Bakom jagar den stora favoriten Göran Ölund med navigatören Anders Westerlund. Och redan här börjar duellen mellan de här två på allvar. Och att det här verkligen handlar om kamp kommer ni snart få se. Där får Göran Ölund nästan tvärstopp, men kommer igång igen. Och jakten fortsätter. Under hela loppet så kom det aldrig att skilja mer än ungefär 100 meter mellan båtarna.
Göran Ölunds båt är helt ny för säsongen. Frågar man honom hur många hästar motorn har får man bara ett snett leende till svar. Det är mycket maskhållning och psykrig för ett roslagslopp. Göran Ölund vann i fjol och hade då Mikael Frodé som värsta antagonist. Men Frodé finns inte med i år. Och på väg upp mot etappmålet vid Väddö kanal så är det fortfarande Göran Ölund som leder. Men det skiljer fortfarande bara 50 meter. Men Göran Ölund håller undan och vinner etappen upp till Väddö kanal. Och här har man chansen att vila i en timme innan det är dags för omstart. En kort transport genom kanalen. Och Anders Westerlund och Göran Ölund var inte riktigt nöjda. Och det märks direkt när det är dags för omstart. Motorn vill inte gå igång. Och Bo Jansson har stuckit iväg. Men det dröjer inte länge förrän Ölund är i kapp igen. Och här går han alldeles strax förbi. Sista biten in mot Öregrund så är det Göran Ölund som håller undan. Och det blir dramatiskt. Ända in i det sista, strax före mål, så tappar Göran Ölund en propellervinge. Men lyckas hålla undan i alla fall. Och vinner Roslagsloppet för tredje året i rad. Sett mot de båda huvudkompatanterna i 6-litersklassen, Göran Ölund i sin 840 hästars Speedcraft. Och den en meter längre Segmo 28 med Bo Jansson och navigatören Bo Nilsson i sittbrunnen. Bo Jansson som trots en starkare motor höll Ölund som klar favorit. Han har ett stort försprång. Han har vunnit 2 år och han är lite favorit och blåser inte för mycket så då blir nog svårt att rå på honom. Han ska få en match, det ska vi lova. Göran Ölund som tillsammans med navigatören Anders Westerlund modifierat ekipaget säkerhetsmässigt jämfört med föregående år. Har ett par mycket kraftiga flygplanshuvare från Amerika som då ska göra att vid en eventuell dykning så ska man inte få vattnet i ansiktet och huvudet för det är då man knäcker nacken. Starten gick utanför Skeppsholmen i omgångar och helt programenligt gick Ölund upp i täten mycket tack vare avsaknaden av sjö och kanske gjorde det Göran något ouppmärksam. Det var någonting i vattnet, vågor eller dylikt. Så vi bar iväg upp i luften. Var du nära att kapsejsa helt? Nej. Nej, nej. Inte ett dugg. Men efter den här incidenten väljer Ölund att sänka tempot och Bosse Jansson kan utan svårigheter hålla jämna steg på väg ut mot Möja och öppna havet där sjön blir gropigare. Och det gynnar Janssons större båt. Men det blir ändå Ölund som når Väddö kanal först där omstart ska ske. Och här börjar den hemliga delen av banan som alltså återuppstått i år. Men då händer något med Speedcraftens Lightning-motor som av tillverkarna bara garanterats en gångtid på 5 timmar. Och innan Ölund fått fart på sin V8 har Jansson fått ett rejält försprång ut från Väddö. Och nu börjar en till synes hopplös jakt. Men bara ett par sjömil från målet i Öregrund är paret Ölund och Westerlund i kapp. Det är lite revspel i det här så jag förstod att han låg och höll igen lite grann. Va? Och det gjorde väl jag med vissa bitar men... Vad avgjorde till hans fördel? Att det var så lugnt vatten. Jag ville ha grövre sjö. För då går smugglen mycket, mycket bättre. Bosse Jansson skulle dock få en gratis chans när Ölund bryter av propellerbladet bara 500 meter från målet. Och Göran kan inte annat göra än att strypa gasen. I en vilt krängande och vibrerande båt hankar han sig sen i mål. Som vinnare för tredje året i rad i Roslagsloppet. Men bara med 50 meters marginal till Bosse Jansson inför ett Öregrund som varje sommar lever upp den här helgen.
Snöplig sorti, men en närmare titt på propellen och det är svårt att förstå att Göran Ölund överhuvudtaget tog sig in mål. Vad tänkte han då när det small till? Oj,